Primus, ni vet, det blev ju utvecklat i Norge, så jag tycker vi stannar i Norge faktiskt. För upp på scenen nu kommer Daniela Kötter, och du är från Genreisningsmuseet för Finnmark och Nordtroms. Så vi bara vandrar norrut lite grann. Och du ska tala om samlingsförvaltning som en nyckel. Varsågod, Daniela. Tack ska du ha. Ja, tack så mycket att jag fick komma. Det är väldigt inspirerande att vara här med där. För en uke sedan cirka så fick vi dessa papperna här på bordet. De är väldigt viktiga för oss. Det är totalentreprisen för vårt magasinprojekt. Anbudsgrundlaget är det alltså, så väldigt spännande. Grundlaget för den är rumplanen. Och så för tiden så flyttar vi nämligen alla samlingar ut av museets källare till ett externt lager. Och det arbetet ska vara avslutat i år, så vi har 4 veckor igen. Vi ökar magasinarealet från 180 till 450 kvadrat. Det var istället för ett magasin och ett arkivrum med dåliga klimatförhåll, så får vi 2 magasin. Ett kölemagasin, alltså ett litet kölemagasin då, och ett större arkiv. Och alla får väldigt okej klimatförhåll. Vi går ifrån enkla hyllor, fasta hyllor. Vi går ifrån en råbyggkällare som vi brukar till lagring, eller vi är nöjda till att bruka det som lagring, till optimalt platsbruk i areal och volym vid att bruka kompaktanlägg. Vi uppgraderar från ett provisoriskt arbetsrum till ett konserveringsverkstad som bjuder på egna förhåll för samlingsförvaltning och grundläggande konservatoriska tilltag vid gjenstandar. Det blir slut på vanskliga transportförhåll med tersklar och skråningar och allt det där. Vi etablerar ett logistiksystem med mottagsområde, karantänerum och löfteplattform mellan första etage och källare. På idag är lagerarealen tillgångs, alltså genomgångsrum för flera brukare. Vi etablerar individuella adgångsvägar med tillgångskontroll och får en ökt säkerhetsnivå för samlingarna. Vi går alltså från provisorium till försvarliga magasin och arbetsförhåll. Och det är det vårt magasinprojekt handlar om. I grove träck. Och jag vill gärna ta det som utgångspunkt, för jag kunde självklart fortälla som 2 timmar om det. För egentligen vill jag fram till något annat, nämligen vad det här tilltaget betyder för museet, för vårt museumssällskap och vilka ringverkningar det kan ha. Så jag hoppar lite tillbaka till starten. Jag jobbar vid Genreisningsmuseet i Hammerfest i Norge. Och museet omhandlar i huvudsaken andra världskrig, tvångsevakuering. Det omhandlar de människor som undrar sig tvångsevakueringar, ödeläggelse av landsdelen med den brända jords taktik. Och självklart genresning av Finnmark och Nordtroms, de 2 nordligaste fylkena i kongeriket. Museet blev öppnat först i 1998. Insamlingen startade lite förr. Vi har alltså ett förhållsvis ung samling, en ung samlingshistoria, och den handlar om kulturhistoriska samlingar. Vi har gjenstander, textiler, foto, ljudmaterial, arkiv. Ganska blandat. Och för att sätta det lite i perspektiv så befinner vi oss 2300 kilometer nord här från Lund vid kysten till Barentshavet. Och Genreisningsmuseet är då ett av 6 museer i Museerne för kystkultur och genreisning IKS. Det är ett interkommunalt sällskap där de olika kommunerna äger både samlingarna och bygg, och vi är ett förvaltningssällskap. Allesamt så är vi små museer. Vi i Hammerfest, vi är störst med 6 fagansatta plus kafédrift och reception. Och de andra museerna, de har mellan 1 och 4 ansatta, men likväl flinke fagfolk på alla platser.
Samlingsforvaltningen i Hammerfest hos oss består av en arkivar, Tove Johansen, og meg, som Jensens konservator. Og etter etablering av de nye fasilitetene, så kan vi i mye større grad bistå de andre avdelingene, både med rådgivning, noe som vi allerede gjør, men også med konkrete samlingsforvaltningstiltak, magasinering av samling, med ordning av arkiv og med konservatoriske tiltak selvfølgelig. Jeg har vært ansvarlig for magasinprosjektet siden vi startet med skisseprosjektering i 2012-13. Så har vi søkt 3 år på rad, har vi søkt staten om tilskudd for det der. Og det var mye politisk arbeid, og i høst, i oktober 2016, fikk vi beskjeden at vi fikk statlig, at vi får statlig støtte for det. Og den utløste en finansiering av resten gjennom Hammerfest kommune, som hadde vedtatt det der før. Og så har vi fylkeskommunale midler. Det er en spleiselag, en tredelt spleiselag, der Hammerfest kommune går inn med største delen, og det er ca. 14,5 millioner norske kroner vi snakker om. Prosjektet eies av kommunen, og det er 2 prosjektledere fra prosjektavdeling, fra den kommunale prosjektavdelingen vi jobber sammen med. Og da gikk første kvartal 2017, gikk mye på planarbeid. Vi har vært på befaring blant annet hos Sønn Anders i Salhus. Vi hadde mye møtevirksomhet. Vi spesifiserte. Jeg utarbeidet denne romplanen som jeg nevnte inngangsvis. Og den beskriver veldig detaljert hvilke behovene vi har, og hvordan rommene skal utformes, og hvordan kondisjonene skal være. Romplanen har vært så viktig for å få de andre partene til å skjønne hva samlingene trenger, og hva vi trenger for å kunne ta vare på de her samlingene på en god måte. Så jeg tror virkelig at en intensiv brukermedvirkning er essensiell i sånne prosesser. Og som han Herr Huber sa i går, man må ha svarene i skuffa før de spørres. Og det prøvde vi å gjøre. Samarbeidet med prosjektlederne, ingeniørene, leverandører, rådgiverne var veldig krevende. Og er fortsatt veldig interessant, og vi lærer mye. Og samtidig har vi selvfølgelig jobbet med de samlingene, fordi det må jo ut av det arealet som skal om- og utbygges. Så vi har altså registrert og pakket og merket nærmest alle samlinger nå. Det var en god del som ikke var registrert fra før. Og vi er altså 2 personer. Så leier vi inn hjelp av arbeidere til sjøing og til transport. Den kombinasjonen av oppfølging av prosjektet og det fysiske arbeidet, det har vært det har preget hverdagen, altså det er en veldig sånn parallell løp. Og da vil jeg litt tilbake til hele Gjenreisningsmuseet. Vi har 2 ansatte som er fristilt i 60% til forskning og for å skrive PhD-ene sine tilknyttet Universitetet i Tromsø. Det er en del av strategien for kompetanseheving i selskapet, og det vil gi oss veiledningskompetanse, og det vil åpne for samarbeid med studenter, og da får vi også fremme den videre faglige utvikling. Temaet de skriver om seg dere her, og de er jo knyttet umiddelbart til museets formål. Og de her forskningsresultatene, de vil jo gjenspeiles etter hvert i en fornyet basisutstilling, eller i en ny basisutstilling i løpet av de neste årene. Og det skal også innebære en mer omfattende bruk av originalmateriale fra samlingene. Og da er det jo selvfølgelig veldig bra når man har fullstendig oversikt, og når man har tilstrekkelige registreringer. Fordi til det tidspunktet vi fornyer, da vil det jo si mye for fornyingsprosessen. Altså, hva har man å hanske med? Og hva kan man jobbe med? Og da synes jeg er det så fantastisk at i anledning
till magasinprojektet, till den här flyttningen, att samlingen då blir digitaliserad, att den blir fysiskt tillgänglig. Och det gör det mer relevant för forskarna och för förmedlarna. Och genom den ökade tillgängligheten så kan vi i lag som på museet jobba fram en starkare samfundsrelevans. Så vad håller vi på med? Vad vi ska göra? Så det var nödvändigt att flätta in en revisionsprocess i den här flytteprocessen med bland annat möjlighet för avhändning. Och vi har värdivärderat och vi har destruerat, men vi överdrar också objekter till ett annat museum och så internt i våra sällskap också. Vi flyttar ingenting som inte har registreringsnummer, betegnelse, streckkoder, bilder och som är läst in på en placering. Vi får väldigt god översikt och det är också bra för statistiken. Det är nog en få undantag för nu är vi ju lite pressade i förhållande till. Och så närmar jag mig slutet. Så för att komma tillbaka till bruken av samlingar så ser jag att kildehierarkien i forskningen i akademia tror jag den gör att gjenstandssamlingar inte brukas i den grad det ville varit möjligt. Eller kanske att det inte ändrar sånt. Men det här potentialet som vi har vid att flätta samman forskning i arkiv med foto, gjenstandar och så vidare, den är ju väldigt, väldigt stor. Och så det här i förbindelse med forskning så kommer det ju också så att de här resultaten, vi ska förvalta dem. Det blir ju våras uppgave. Vad vi gör med de två sina forskningsarkiv? Och där är det ju bra mycket intervjumaterial. Vi ska förvalta dem via Primus. Det ligger i framtiden. Vi ska göra det. Pröva att benytta oss av de länkar som uppstår på grund av att de olika materialen ligger i databasen i förhållande till städer och händelser och personer. Så att det blir som att det blir ett samspel. För det är så många olika källetyper. Och där tänker jag ofta, för det är ju mycket ryddarbete och du känner till det där. Och det har man ju lite tid att tänka sig om det där. Så hur kan samlingsförvaltningar accelerera den här utvecklingen hen till ett samspel av de olika källorna? Och vilka hänsyn kan vi ta för exempel i förbindelse med den här magasinutvecklingen nu? Så det hade ju en del att se för typ magasininredning. Så vad kan vi ta hänsyn till? Och så är det ju otroligt många flera ting som och så har jag glömt att hoppa över. Men det är otroligt många flera ting som jag kunde ha pratat om och som har med det att göra, som har med en sån magasinflyttning att göra, som samlingsförvaltningsplan och spektrum och katastrof och restvärderättning och klimatisk stabilitet och sånt. Så det är väldigt mycket att göra. Men jag tror att med att skaffa försvarliga bevaringsförhåll så får vi möjligheten till att påverka dessa processer och jobba nöje med dem, tillspissa samlingarna, välja ting och så välja bort ting. För ja, vi har också många skrivmaskiner vi. Så, och symaskiner och klädsrullar. Men det är klart att alltså, en del av den här revisionsprocessen fick vi till nu. Men nu får jag stopptecken. Det är bara att sätta igång. Vi tar pent en ting om gången. Tack för uppmärksamheten. Daniela, härligt. Du lägger in så mycket i samlingsförvaltning. Jag kan inte fatta på det här. Två ansatta med samlingsförvaltning och sex fagpersoner alltså. Ni måste ju omfatta allt det här. Ja, jag har länge gått och tänkt att vi är så dåliga på många ting. Men vi har en fördel också med att vara en så liten institution, för vi ser ganska omedelbart vad egentligen de här forskarna tränger. Vad kan vi göra? Hur kan vi bidra till att de kan bruka vår egen samling
i mye større grad, fordi det klart, det mer mye rundt omkring på statsarkiv og overalt. Mm. Men det jo våre samling som, hvor det ligger ubrukt potensiale. Ja. Og vi i samlingsforvaltning, vi ser det her potensialet. Ja. Men det är fantastiskt med närheten då, att ja, miljöet ja. Är så lite så att man kan ha snacka samman. Ja. Och, ja. Men vi har en fördel med det här spektrumproceduren. Det är ju också en sån sak som vi kan bruka till att sån ska vi göra. Ja. Det är roligt med ett lilla museum och så tar ni er an stora spektrum. Ja, det, vi har det i samma uppgång. Blir du glad, va? Ja, ja. Har vi några frågor här till Daniela? Hur gör de? Nej, vi har inga frågor. Jag ser inga händer. Nej. Ska vi se här. Just det, revision tyckte jag var intressant att du tog upp också. Ja. Att det finns med hela tiden. Ja, alltså, jag tror det har mycket med det att göra att man, alltså, man blir ju känt med samlingar sig på en helt annan måte. Alltså ting blir ju individuer sånt, av och till. Men man lär ju mycket om tillväxthistorien. Hos oss har det ju varit så att i starten så samlar den till utställning primärt så. Och så var det liksom olika avsnitt och så ser man ju någon år som är helt fält med tillväxt sant? Med accessioner som innehåller det är helt otroligt. Någon år var det lite mer disciplin. Så vi har ju nu har vi ju ett intagsgrupp. Vi har ett regelmässiga möten där vi också ser på ting i forhold til avhending. Vi har jo tatt i bruk det her avhendings, det her verdivurderingsskjema som de utarbeider i Bergen helt verdifullt for oss å kunne bruke de her verktøyene. Sant? Ja. Fantastisk. Ja. Vi får kutte der. Det er tråkigt, men sant. Tusen takk, Daniela. Tusen takk.